Tage var nog egentligen en ganska typisk gråsosse från början. Men ju mer tiden gick, desto mer kritisk blev nog Tage till den faktiska socialdemokratin. I början av 70-talet avslöjade några journalister att Socialdemokraterna genom en hemlig organisation IB bedriver åsiktsregistrering av kommunister. Varje nation måste ha någon typ av säkerhetstjänst. Men på grund av sitt arbete så blir de ju lätt ter sig som något hemlighetsfullt som måste angripas. Och människor och politiska grupper med anlag för paranoia, de lever ju högt på att skälla på Säpo. Journalisterna som gjorde avslöjandet döms till fängelse för spioneri. Historien som kallas IB-affären väcker våldsam uppståndelse. Jag tror att detta drabbade Tage hårt, därför att han var, jag tror att han var som jag sa tidigare, gråsosse. Han var väldigt, jag tror att han var en, kände mycket starkt för socialdemokratin. Men jag tyckte det verkar som att han tyckte det var ett förräderi mot socialdemokratins tankar och så det här. 3 år är lagom för IB-utredning. Skallet mot hemligförsvarets ledning bör då ha hunnit bli lagom ljumt. Då kan man yttra sig lagom dumt. 2 år är lagom för JO att grunna. Då blir rubrikerna lagom tunna. Över det hemliga sänker sig friden. Tjänstefel rättas i smyg under tiden. 1 år är lagom att sitta på kåken för journalister som orsakar bråken. Ordet spion fastnar lagom i minnet. Då håller andra sig lagom i skinnet. 0 år är lagom som straff för berörda ämbetspersoner som artigt blir hörda. Ansvar krävs ut efter lagom kontroll nedåt, men aldrig åt motsatt håll. Överste präster i maktens tempel stämplar varandra med hemlig stämpel, släpper sedan bakvägen fram i ljuset lagoma korvar från hemlighuset. Svara du med röda stjärnan på din vårkavaj. Alla tåg som går mot lyckans land på 1 maj. Svara på en fråga från en vän som tappat tron. När är de framme vid sin slutstation? Var blev ni av ljuva drömmar om en rimligare jord? Ett nytt sätt att leva, var det bara tomma ord? Var är de nu, de som påstod att de hade alla svar? Men svek alla oss och valde makten. De är kvar.